Hej fina underbara ni. Jag vill bara passa på att berätta för er att idag så släpper jag på min egna merch, juldesign. Och som om det inte vore nog så är det Black Friday, så ni kommer få 25% rabatt idag. Bara idag. Så att hoppa loss, beställ julklappar till vänner, familj, till dig själv. För det är bara idag, det är 25%. Och det gäller på allt, hela min merch. Så all den tidigare merchen och all julmerch. Och här kan ni se lite bilder på julmerchen som jag kommer släppa. Så in och kika. Jag lägger länk här nere. Så 25%. Oh, så 25% endast idag på min merch. Så hoppas du får en bra fredag. Glöm inte att du är fin precis som dig. Hej då.